Hej hej, välkommen tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra ett fullt testaransikte på Huda Beauty. Huda Beauty har släppt en ny Faux Filter Skin Finish Foundation Stick. Och idag tänkte jag att vi skulle testa det. Det blir check-ins, ni får se hur den ser ut under dagen. Vi ska testa den hela den här grejen. Om ni undrar vad jag har på ögonen så har jag en bite size eyeshadow palette ifrån ELF. Det kommer komma en full video med alla de paletterna. Kanske om, jag vet inte alls när ni får den här videon, men om ett tag. Så här ser alltså foundation sticket ut och det ser goals ut. Det ska vi testa idag tillsammans med bland annat Water Jelly som också är deras nya återfuktande primer. Och vi kommer avsluta det hela med Hydrating Glow Cocoa Mist. Det är ju framförallt, jag vet inte varför jag stoppar in den igen. Det är ju framförallt foundation sticken och primer som är ganska nya. Jag tror att misten har funnits ett litet sväng liksom. Så här ser den alltså ut, den är skitsnygg. Det bästa med den här, det är tycker jag att Huda Beauty inte har lagt in någon parfym i den. Alltså Huda Beautys produkter är ju extremt parfymerade. Och det är ingen behaglig doft för den delen. Jag förstår inte varför de gör det. Men den här foundation sticken, den har ingen doft. Det tycker jag är bra. Nu ska vi se här hur claims då. Det ska vara en light till medium coverage foundation. Applicera direkt med den här på ansiktet. Och buffa ut med din foundation eller svamp. Och jag har en svamp, en beauty blender här. Så om man vill ha, och sen så står det också att om man vill ha full täckning. Så ska man lägga det direkt på en borste och trycka fast i huden. Men jag tror att vi ska testa det som jag tror att de har intendat. Så den ska vi testa idag. Men först ska vi hoppa in i det här. Det här är alltså Huda Beautys Water Jelly Hydrating Primer. Jag har inte så mycket som tagit ut den här ur förpackningen än. Men jag är väldigt väldigt taggad. Jag tror att den här kommer bli nice. Jag vet inte om den kommer vara det. Men jag tror att den kommer vara det. Ungefär samma förpackning som deras flytande foundation. Som är den mest, vad ska man säga, den mest pigmenterade högtäckande foundation jag någonsin har testat. Och den doftar så himla starkt. Så, jag hoppas inte den här primern gör det faktiskt. Oj. Ni vet att jag har lite svårt med doften fortfarande. Jag har inte riktigt fått tillbaka den än efter att jag varit sjuk. Men jag känner ingenting. Och Huda Beautys doft skulle jag känna överallt. Vart som helst ifrån. Vi börjar. För det första så blir det typ direkt ett vatten på huden. Alltså den är inte någon, det är ingen typ av silikon eller vad ska man säga. Det känns som vatten. Det känns som att jag häller vatten ur en vattenflaska på mitt ansikte. Den kom ut lite mer som en jelly men direkt så smälter eller vad ska jag säga, kontakt med huden. Möjligtvis lite kladdig. Men främst återfuktande tror jag. Som den ska vara liksom. Jag har inte så jättemycket mer att säga än om att den gör det lite ont. Eller den var kall kanske. Nej, den är bara kall. Jag tänkte när jag gjorde så här så liksom, eller rörde mig lite. Så gjorde det lite ont, men det gjorde inte ont. Det var bara kallt. Sorry. Men lysten är ju där. Den känns ju bra. Jättesvårt att säga egentligen om, om en primer utan att applicera någonting mer. Jag ska låta den sjunka in lite grann. Så ska vi se hur den känns innan vi applicerar foundation sticket. Vet du vad? Vi kan faktiskt prata om färgvalet. Jag har inte så mycket som swatchat den. Jag har ju då använt Huda Beautys flytande foundation. Jag har inte den kvar i min kollektion idag. För att det fanns ingen mening. Jag skulle inte använda den. För den doften alltså. Jag får migrän. Det är synd. För det, jag tror att det är många som skulle tycka om den. Men om vi drar upp den lite grann så att ni ser färgen. Så tror jag att den här kommer funka bra. Den har liksom en. Det är botten man snurrar på. Hur stort är sticket då? Det är inte en billig produkt. Huda Beauty är ju inte det. Men det är 12 och en halv gram. Jag tror att det är ganska standard. Det är i alla fall Cashew 140G som jag har. Och jag tänker helt enkelt att vi kör igång. Jag känner mig inte så kladdig längre. Jag vet inte vad jag ska säga. Jo, men färgen kan nog bli bra. Jag börjar med att dra 3 stycken små swipes på den här sidan. Sen kommer jag att ta beautyblenden. Jag har bara, den är inte smutsig. Jag har bara använt den på ögonskuggsbasen. Ska jag kolla. Nej, det var ingenting kvar. Okej, bländar ut relativt lätt. Alltså relativt smidigt. Stick foundations allmänt, jag ska göra det också.
tycker jag egentligen bättre om borstar. För att de är ju en krämform, men alltså det är lättare att få ut dem. Det betyder inte att det inte funkar med svamp. Oftast tycker jag går över alltid med borste och sen svamp. Men den bländar ju ut, färgen är jättefin på mig faktiskt. Riktigt bra färgmatch. Den är väldigt neutral tycker jag. Den var inte för gul och inte för rosa, utan den har en bra mix av båda. Som jag tycker om. Jag tänker att jag använder Smashbox Foundation borste. Om jag använder en borste till foundation så är det ofta den här. Jag lägger ut samma här. 1, 2, 3. Och sen testar vi med en pensel. Det går mycket, mycket snabbare. Och det tycker jag, alltså, inte för att vara sån, men foundation sticks är liksom gjord för att användas med borste tycker jag. Sen kan man alltid gå över med svamp, det kommer jag göra. Täckningen blir lite, lite högre på en borste. Och det gick onekligen mycket, mycket snabbare. Vi kör lite mer, vi kör bara 2 små där. Bara lite här närmare näsan. Och så kör jag så. Jag vet att det kan kännas som att man har ganska mycket foundation. Men alltså det är inte så himla mycket alltså. Alltså det syns knappt att jag har rört sticket. Så den här kommer ju räcka väldigt länge ändå. Fördelen med en stickfoundation, det är att det är ganska smidigt att ha med. När man reser och sådär, det finns ingenting som kommer läcka eller så. Det är klart att det kan smälta. Absolut. Men då ska det ju vara under extrem förhållanden då. Om man reser någonstans väldigt varmt och så. Men det gäller ju egentligen allt smink. Läppstift och concealers och allt möjligt. Superfin färg på mig verkligen. Superfin täckning. Lätt till medium. Jag tycker snarare att det är medium. Dock tar jag inte jättelite. Jag tror att man skulle, den spreadar väldigt fint. Alltså den bländar ut. Oh, gud, det här med att man använder svengelska i varje ord. Jag försöker att sluta med det så att ni förstår vad jag menar. Men det här med att den smetar ut fint på ansiktet liksom. Det gör den verkligen, så att jag tror att man hade kunnat ta lite mindre om man bara vill ha lite täckning eller täckning på delar utav ansiktet. Vet ni vad? Jag behöver nästan inte använda någon beautyblender. Den här har bländat ut så himla fint. Den har en ganska, nu är det lite svårt att veta då om det är primern eller om det är foundationen, men den är ganska dewy. Jag kan tycka att foundation sticks oftare är, vad ska man säga, mer matta är kanske fel ord, men satiniga eller någonting annat, just för att de ska hålla formen i sin tillbring. Gud vad röd det var på örat här. Jättevarm, precis på örat. Sjukt. Men jättefin färg. Vi ska se om jag kan bygga upp teckningen lite, inte för att jag behöver det, men jag är lite röd här idag. Och så precis här på mina kinder är jag också ganska röd. Det är jag ju alltid, det pratar vi om ofta. Vi ska se, man kan också, om man vill ha högre täckning så tror jag att det är bättre att göra så här med. Nu vet inte jag om jag behöver så mycket högre täckning, men det kan ju vara bra att veta att man kan stampa in den också. Men gud. Den går verkligen att få högt täckande om man vill det. Det blir ju då, det enda negativa är ju då att det blir givetvis lite mer kakigt om man tar mer liksom. Det är ju en kräm och inte en flytande produkt. Även om den kommer i stickform så är det en krämfoundation på alla sätt och vis. Holy shit! Jag har inte lagt någonting under ögonen än, typ. Men jag ska zooma in lite grann så ni får se hur finishen ser ut. Och med lite grann så menar jag givetvis extremt mycket. Så här ser det alltså ut då. Som ni ser, lite utav rodnaden och sådär. Tittar ju fram. Det är helt okej, man behöver inte vara Barbie-docka jämt. Gud vad den här ögonskuggan ser hemskt ut när jag är så här nära, bara hallå? Lite skräckinjagande, men fin. Jag vet inte, jag tycker att den ser jättefin ut, eller? Tycker inte, eller överdriver jag, eller? Jag tror att jag kan bli ganska oljig av den här. För att den känns som att den är ganska oljebaserad. Så jag ska nog ha ganska mycket, eller inte ganska mycket, men puder i T-zonen liksom, inte skippa det. En foundation stick behöver ju sättas då, som ni ser. Det är också standard för ett stick, liksom. I like it, hörni. Jag gör verkligen det. Men ja, nej, men den är jätte, jättefin, verkligen. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga mer än att jag tycker att den är jättefin. Jag har inte använt mycket. Vissa foundation stick tycker jag säger slupp. Och så är de slut, liksom. Det tycker inte jag med den här.
Men min hud ser så fin ut. Den är kladdig för att det är som sagt en krämfoundation. Jag vet inte hur många gånger jag ska säga det tills jag själv är nöjd. Men det ser jättefint ut. Jag ska använda den där sprayen i slutet då. Men jag tänker såklart att jag använder lite andra Huda Beauty-produkter när jag ändå är... när jag ändå är här. Jag tänker att jag kör Huda Beautys concealer. Det här är deras The Overachiever Concealer. En superfavorit hos mig. Sedan är det också Tantoren. Den har jag i Fair. Det är alltså deras bronzer. Deras krämbronzer. Som också är en superfavorit hos mig. Alltså verkligen. Jag har använt den här så himla mycket. Och sedan så tänker jag givetvis att vi använder deras puder. Jag har den i färgen Pound Cake. Och så använder vi deras highlighterpalett. Det finns ett rouge där i också som jag tänker att vi använder. Så jag går och sätter på allt det. Gör klart ögonskuggan etc. Och så får ni se hur allt ser ut innan vi testar sättningsprodukten. Så, nu är sminket på. Jag har ett läppstift på mig. Det här har varit en jättefavorit hos mig på senaste. Det här är Beauty Acts Instant Bare. Och sedan har jag ett Fenty Gloss uppe på. I love it. Nu ska vi ta lite Glow Cocoa Hydrating Mist. Jag har läst jättemycket om den här på framförallt, eller på Daisy Beautys bloggare, men framförallt hos Kiki Norman. Hon, det har varit slagsmål om den här på kontoret har jag hört. Det är så här, och sen är den i en jättefin mist. Doftar lite kokos liksom, det är ju Glow Cocoa, men jag tror att jag kommer tycka om den. Man skulle inte ta alldeles för mycket, läste jag. Så jag gör inte det. 4, jag vet att för er kanske det är mycket, men en annan kan ju spruta på sig 700 kilo setting spray. Det här är alltså, man kan använda det till flera stycken saker. Innan sminket för att prima, sätta sminket som jag gör idag, och fräscha upp sminket under dagen för att ge extra fukt. Ja, den kändes jättebra, jättefin mist liksom. Det är jättesvårt för mig idag att avgöra vad som är vad, men min bas ser superfin ut verkligen. Alltså löjligt fin. Det får man ju verkligen ge lilla Huda Beauty. Foundationen är jättefin, lätt att arbeta med. Jag valde en bra färg, allting känns och ser väldigt bra ut. Jag ska jobba en hel dag nu. Och jag jobbar själv och jag har tyvärr ingen rast, så för att jag är själv. Så jag vet inte om jag kan göra någon check-in. Om jag kan göra någon check-in så gör jag det. Annars så kommer ni få se hur sminket ser ut efter. Ja, men du vet, det är hund och allt efteråt. Sån 8-9 timmar kanske. Så hoppas att ni är taggade på hur det ser ut. Ni kan få en sista check-in väldigt nära också. Så här ser alltså sminket ut när jag är färdig. För er som undrar och bryr er. Ni är fortfarande kvar här, så jag antar att ni bryr er lite grann i alla fall. Väldigt fin. Jag känner mig väldigt fin. Så jag tror att det blir bra. Så, jag går vidare med min dag. Vi syns strax. Hej på er. Nu har det gått, jag vet inte exakt vad klockan är, men väldigt många timmar. Jag har jobbat till 7 och så var jag klar kanske en timme innan jag började jobba. Men säg att det har gått en 9 timmar då, ish, kanske. Basen ser fin ut. Jag har inte hunnit göra någon check-in idag på dagen. Jag visste att det skulle bli svårt när jag inte har någon rast och sådär. Alltså, den här foundationen är jättefin. Den var jättefin, för jag har tittat på den lite noggrannare under dagen. De första kanske 5 timmarna, 4-5 timmar, så var den helt flawless. Den har åkt av lite här runt munnen, inte så konstigt. Jag har också gjort lite så här, trots att man inte ska, men jag har kört skoter och sådär, så jag har varit kall. Den är ganska oljig mitt på näsan. Den har liksom inte luckrat upp allting, men skulle jag nu gnugga här så skulle nässminket försvinna ganska snabbt. Och så kanske lite grann mitt i pannan, men ärligt talat inte mycket. Fy fan vad fin den här ögonskuggan är. Jag skulle inte säga att den har fadat speciellt mycket. Som ni ser så sitter typ allting kvar. Jag var röd här, jag är mer röd för att jag varit ute nyligen. Men det har ju liksom inte fadat någonting över resten. Och det är ett bra betyg tycker jag på setting sprayen och vad heter det någonstans, jag hittar inte, primern. Jag tycker att det ser jättefint ut. Jag tycker att det har suttit fint hela dagen. Det har varit en ganska intensiv dag liksom. En lång dag med mycket att göra. Så ja, jag tycker att den har suttit jättefint och hållit jättebra. Så jag måste ändå säga att jag är imponerad. Stick foundations är inte det mest longwear alternativet tycker jag. Eftersom det är en krämfoundation så tycker jag allmänt att det är så. Däremot, om man är lite oljigare än mig och inte vill ha riktigt lika mycket täckning som jag vill, så kan man ta tunnare lager av den här och mer puder. Med andra ord, oljigheten och att man inte vill ha lika mycket täckning. Det gör att sminket kommer hålla extremt mycket bättre.
det är ett bra tips om det är så att ni är ja men du vet, undrar om den här mest passar till. Jag kan inte säga hur fort den här luckras upp av oljor, men jag tror att du definitivt måste pudra lite mer. Men en jättefin foundation. Ni ser ju min hud. Jag kan sänka min ljusstyrka lite grann om ni vill så här, så att ni ser den mer trovärdigt liksom. Ljusblock är alltid ute, som ni ser är jag ju väldigt shiny. Det var jag även på morgonen. Jag har också mycket highlighter, men näsan är ju verkligen oljig, och det händer inte med många foundations, även om det är just på näsan som jag får oljor, om jag nu får några. But I really like it. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Jag lämnar reklamlänkar till allting jag redan för. Det kostar ingenting för er, men ni stöttar mig. Ha en jättefin dag, och sen syns vi igen i min nästa video. Bye!